Konstnären Hanna Hagström Åhlén från Göteborg jobbar främst med att skapa urnor i keramik. Hon ställer just nu ut för första gången på Galleri Bergman i Karlstad. Det är en jättetrevlig stad och jag har till och med varit på Sandgrund nu innan jag kom. Och fick chans faktiskt att prata med Manuel där och se deras. Så att det är en jättefin stad. Mycket konst. Väldigt mycket konst att bli inspirerad av, ja. Mm. Berätta om dig och dina och ditt arbete då. Ja, jag har väl egentligen min bakgrund i att jag började läsa arkeologi. Och det tror jag man kan se spår av i de urnorna som jag har här. Jag har varit inspirerad av amforan som form. Och sen har jag jobbat med att försöka göra amforan friare i sitt formspråk i olika koncept. Och nu på Galleri Bergman här så är det en väldigt fri form som jag visar. Och man kan också se att jag har använt ytan på mina urnor genom att hitta ett spännande föremål som jag har tryckt in i urnan. En komplicerad process? Ja, det är en ganska lång process som kräver oerhört mycket tålamod. Och det är väl därför det är så befriande faktiskt att jag tog med mig några målningar också. För att de är ganska otroligt snabbt gjorda om jag jämför då med lerans process. Så känns det skönt att jag kan uttrycka mig på olika sätt. Ja. Hur kombinerar du det då? Är det mer målning eller mer keramik? Nej, jag har väl alltid haft en idé till vad jag vill att göra, en bild. Och då har jag skissat den först. Och sen har den tagit sig uttryck då oftast faktiskt i leran på olika sätt. Så att jag har ju visat mina urnor mycket mer än mina målningar som jag har med här idag. De skiftar ju i vitt och blått här. Det är ingen tillfällighet. Nej, det är inte det faktiskt. Jag älskar havet och har väl sedan lång tid tillbaka så kom jag i kontakt med stora skepp som jag seglade över. Fick segla till Skagen och längs Norge. Så att det är väl den blå färgen i havet som jag tycker är fascinerande på något vis och vill att återskapa i mina urnor. Och även i målningarna har jag blandat in mycket av den blå färgen. Men sen är det spännande med den blå koboltglasyren, för den har jag arbetat fram själv, just den här glasyren, och försökt att hitta små färgpigment av korn som jag har försökt återskapa och ha kvar då i glasyren, så att man ska se spåret av skiftningarna i ytan på urnan. Har det alltid varit keramik? Ja, du berättade att du började som skulle bli arkeolog, men har det alltid varit urnor och så i ditt konstnärskap eller? Ja. Under en otroligt lång tid har det faktiskt varit det. Jag har hållit på med det här nu i 20 år ungefär. Så att, och det har alltid startade med urnan, att jag åkte till Knossos i Grekland. Och då blev jag så fascinerad av de här stora medelhavsurnorna som var där. Så att det ja, och jag tycker fortfarande just att urnan är så spännande i sitt formspråk. Så att den går att utveckla i oändlighet. Både i form och i färg och skepnader. Men det är inte meningen att det ska vara något bruksföremål här? Nej, det är inte min tanke. Det är ju absolut inga artefakter som står här. Det är det inte. Utan visst kan man ha dem med
vatten i, eller om man vill det. Och man kan också ha dem ute och inne. Inte året runt, men tanken är att de ska vara som en skulptur fast i formen av en urna. Mm. Nu har vi varit på vernissage här på Galleri Bergman. Vad säger publiken till dig? Jättefin publik har det verkligen varit. Och fantastiskt roliga och kul kommentarer har jag fått. Det är klart att det värmer ju verkligen när man har jobbat så länge med det här. Och bara en urna tar ju så otroligt lång tid att göra. Så att, jag är verkligen jättetacksam och jätteglad över alla fantastiska människor som jag har träffat här idag. Och även Mats, galleristen, som det är bara positivt.